Då ska vi se här. Jag ska mäta i hela och halva centimeter och räkna ut rummets area på den här bilden. Och arian då är samma som längden multiplicerat med bredden. Så den blir 4,5 multiplicerat med 4,0. Det här, det här är samma som 18 centimeter kvadrat eftersom det här är en area. Så svar arian är 18 centimeter kvadrat.